vi kommit till Hagsätra Sport där vi ska testa lite utrustning på Charlie. För att se hur benskydd ska sitta, hjälm, axelskydd, armbågsskydd, handskar. Och till vår hjälp har vi Micke här som har många års erfarenhet. Så jag lämnar över till Micke så börjar vi kanske uppifrån och ner. Ja, men det låter väl bra. Vi tittar på hjälmen. Det som är viktigt när vi provar en hjälm, titta att den går bra ner i pannan, nära ögonen. Om vi vrider lite på huvudet här så att öron hamnar i öronskydden. Hjälmen går bra långt ner i bakhuvudet och gallret hamnar nära hakan. Jätteviktigt. Spänn alla remmar så att den sitter kvar på huvudet och så ska den vara skön, eller? Bra. Axelskyddet, om vi går ett steg längre ner. Då tänker jag så här att V-benen hamnar här. Hela vägen ner dit ska axelskyddet gå. Gå ner i magen. Titta så att nyckelbenen på båda sidor är skyddade. Axeln kommer i kåpan. Så du fyller ut skyddet ordentligt. Armarna, de flesta skydd har en höj- och sänkbar armdel. Man har med ett kardband under. Och då vill vi att armbågsskyddet och axelskyddet ska mötas här. Inte krocka och inte heller vara när springet, utan de ska mötas. Så vi skyddar det hela vägen ner. Armbågsskyddet sitter bra runt armen. Och möter handsken i längd här. Byxorna. Viktigt att de sitter på höften ordentligt. Tajta åt runt midjan. Du ser att den går hela vägen ner så att den går upp på knäskålarna. Och då hänger vi på benskydden. Om vi tittar från sidan, om vi kan vända lite på skridskon. Placera alltid knäskålen mitt i kåpan. Spänn åt alla remmar. Så vill vi ha ett benskydd som möter ungefär den översta öljetteraden. Plösen alltid innanför. Då har vi en god rörlighet här nere. Ett djupt sitt i åkningen, eller hur? Ja. Ska vi även titta på en klubba? Vi kollar på en klubba. Nu har vi en kille här med skridskor på. Så nu står och tittar rakt fram. Då ställer vi klubban bredvid. Då går den ungefär till ögonen. Det är kanske aningens för långt. Kanske kapar den så att den är ungefär till nästippen. Då kommer den bli perfekt. Bra. Det är... Hur en utrustning ska sitta när det sitter rätt och rätt storlek. Och då blir man också rörlig när man spelar. Perfekt, det är bra tips. Känns det bra? Härligt. Lycka till nu.